Okej, välkomna hit till presskonferensen efter matchen Frölunda-Skellefteå-AIK. Frölunda vinner efter straffar 3-2. Vi ska lyssna med tränaren här vad de säger efter matchen. Och vi börjar med dig, Stefan. Dina reaktioner så här direkt på? Nej, men jag tycker att vi kommer ut lite svagt med tanke på att vi spelade då en ganska tuff match i lördag. Så Frölunda hade vila, så visste vi att vi var tvungna att vara bra förberedda och kunna kräma ur och sätta upp tempo från start, och det lyckas vi inte med. Så att första perioden tycker jag går klart till Frölunda. Andra perioden tycker jag vi att vänder runt det. Tycker att vi skapar en del bra lägen, bra tryck. Ganska nöjda med hur vi ser ut i den perioden. Skulle gärna gjort mål på straffen där för att verkligen kunna ställa frågan inför tredje här på Frölunda. Tredje perioden bra. Tycker det är vi som verkligen driver matchen på slutet under tredje perioden och känns offensiva och verkligen går för att kvittera och för att vinna. Så att förutom första perioden är jag grymt stolt och imponerad över hur hårt vi jobbar som lag och hur att vi verkligen sätter Frölunda på prov. Så att tuff förlust, absolut, men mycket bra saker i våran prestation ikväll. Frågor? Har en naturlig fråga naturligtvis. Hur mycket betyder det att Joakim Lindström äntligen får islossning? Ja, för det första skulle jag vilja säga att eftersom han gör ett sånt otroligt jobb förutom poängen, så har vi aldrig varit oroliga. Det gäller överhuvudtaget både han och Oskar Möller. Gör man det jobbet utan puck och kriga för laget och gör alla saker varje dag, då är det inte en jättestress om det inte kommer någon poäng. Det var ju viktigt att Jocke gjorde mål, men det är inte så att vi har varit jätteoroliga för det, det måste jag säga. Ni kastar om en del idag och får en bra utdelning för det, får man säga. Vi tyckte att mot Växjö när vi ändrade kedjan och fick sära på lite folk vi haft ihop, att vi fick bra energi, så vi ville fortsätta med det. Och jag tycker att det föll väldigt väl ut också. Tycker det är kul att se Jocke i ny miljö, Oskar i ny miljö, så att det tycker jag föll väl ut. Tycker också att våran nordamerikanska lina gjorde bra också, så det var många positiva svar. 4-6 på den borta turnén, det får väl ändå ses som ett väldigt bra resultat. Ja, det kan jag hålla med mig om. Ska vi gå till dig, Anders, då? Välkommen hit, första presskonferensen för Frölunda. Tack så mycket. Vad säger du om er prestation idag? Nej, men jag tycker att vi kommer ut bra i matchen, och vi mötte ju Skellefteå alldeles nyligt här och vi vet vad som skulle vänta oss. Och, när vi mötte dem uppe i Skellefteå, så tycker vi att vi inte riktigt var redo på den skridskoåkning som vi visste att vi skulle möta. Skellefteå är ett skridskostarkt lag, och jag tycker att vi kommer ut den här matchen på ett mycket, mycket bättre sätt och är bättre än Skellefteå i första perioden. Andra perioden håller jag med Stefan. För att vi, efter våra 2-0 mål, så tycker jag att vi tappar mycket av det vi vill göra där ute. Vi tappar mycket puckar kring deras blå linje, som Skellefteå är starka när de får vända spelet där, och vi kommer inte riktigt ner med puckarna djupt och får jobba på Skellefteå som vi vill göra. Så andra perioden går i Skellefteås väg. Jämn tredje period. Tycker väl att egentligen att vi kanske spelar vår bästa hockey egentligen när de har kvitterat till 2-2, och ser man hur matchen ser ut över 60 minuter, så är det väl rättvis med en egentligen, alltså 2-2. Frågor? Nej, det var ju klart där. Då tackar vi så mycket. Vi tackar för idag. Tackar Stefan och Anders. Tack. Ja.